Strax småpratarna. Hej. Hej. Vad är det här för bil då? Hyundai Sonata, skattefri i 5 år. Skatt? Och miljöklass 1? Jag bryr mig inte om ren luft. Vad skönt! Ärtsoppa! Fy fan! En del är så känsliga. Jag tycker om att vara lite naturliga. Ojsan! Svårt att hålla tätt. Först försökte jag med bindor, men bindor är inte gjorda för urin. Det är däremot Tena med Blue Dry. Titta! Tena absorberar snabbt och håller kvar vätskan. Ytan känns alltid torr. Har du också problem med urinläckage? Gör något åt det. Tala med din distriktssköterska, uroterapeut eller läkare så får du råd och hjälp. Hej, det är jag som är Kent Finell. I den här CD-boxen, Svensktoppen i våra hjärtan, så har jag och mina kollegor från Svensktoppen samlat de allra bästa låtarna. Och ni minns väl melodier som... Och tänk bara på en låt som... Det här är en komplett samling och du kan bara köpa den från TV-shop. Eller också kan du försöka göra som Elsa här, utmana mig i Svensktoppskunskap. Svensktoppen i våra hjärtan, där du kan utmana Kent Finell. Välkomna, välkomna ska ni vara. Och särskilt välkommen vill jag önska kvällens utmanare Elsa. Är ni beredda på första frågan? Den lyder som följer. Hur lång är sommaren? Sommaren är kort. Och det är rätt! Dags för kvällens andra fråga. Vem kan du alltid lita på? Pojkarna över 35. Det är rätt! Lita på pojkarna över 35. Måste heja, måste hejda mig. När jag ser en tjusig tjej. Bygga upp ett stort här, jag en dagdröm. Så det verkar riktigt sant. Så vill du bli min egen kvinna. Vill du bli min livskamrat. Dags för dagens sista fråga. Kent, hur mycket satsar du? Allt rövet. Vem var programledare för Svensktoppen 1978 hösten? Det var ju jag. Nej. Åke Strömmer! Ja, men det är ju rätt! Du har en vinnare. Den kompletta samlingen med 4 CD-skivor eller 4 musikkassetter kan du bara köpa genom TV-shop. Ring TV-shop nu för att få ditt exemplar av Svensktoppen i våra hjärtan. En suverän samling med 66 av de allra bästa låtarna genom tiderna från Svensktoppen. Så ring nu på telefon 077 114 14 14. Naturens vrede drabbar Australien. Och enorma skogsbränder urartar till eldstormar. Människorna flyr. Men vad händer med djuren? Följ kampen för att rädda djuren från utrotning. Very traumatized, they're going to be very scared and they're going to be feeling very, very sad. Djuren, skogsbrändernas offer. Ikväll 22:30. På söndag så är det dags för Fem i topp igen. Var med och rösta hur listan ska se ut och så får du ju samtidigt chansen att vinna veckans Greklandsresa. All information om låtar och telefonnummer det hittar du på TV4s text-tv sidan 618. Vi ses på söndag i TV4 här i Fem i topp. Klockan 9. Glöm inte det. I höst startar ett program i TV4, mycket spännande, som heter På rymmen. Vi kommer att skicka ut ett antal rymmare över precis hela Sverige, vart de vill. Och deras enda uppgift blir att hålla sig borta så länge det någonsin går. Rymmarna kommer färdas två och två. Det kan vara kollegor, syskon, gifta, vilka som helst. Och med sig kommer de ha en sån här videokamera så att de filmar sig själva och alla de äventyr som de faktiskt är med om. Varje rymmarpar jagas av en spårhund med egen fotograf. Och deras enda uppgift är att med professionell spaningshjälp fånga rymmarna. Varje fredagkväll så får vi sen se hur det har gått för dem under veckan. Och dessutom kommer vi ha direktkontakt med både rymmare och spårhundar via länk. Om rymmarna så att säga överlever fredagen, då är det bara ut en hel vecka till. Om inte, så skickar vi ut nya. Nu söker vi ett antal rymmarpar till höstens stora tv-äventyr. Ni kommer att bli jagade, stressade, plågade, bli skitiga, men också mellan varven, törs jag lova, ha otroligt roligt. Vill ni vara med?
Skriv till På rymmen, TV4, 115 96, Stockholm. Vid den här tiden på tisdagar brukar vi visa reseprogrammet När och fjärran. Men inte imorgon kväll, för då är det direkt sänd hockey en stor del av kvällen. När och fjärran flyttas därför fram en vecka. Och detsamma gäller för en 4 för 3 och Kalla fakta. Jag hoppas att ni som inte är så förtjusta i ishockey har överseende med de här förändringarna. Nu ska vi få träffa de härliga ungarna i Småpratarna.